Där löper vita trådar längs väggarna på Östmarks kyrka. På kyrkogården sitter en egyptier som har bytt 40 grader Kairovärme mot 12 grader i nordvärmländsk snålblåst. I think the architecture is very beautiful, really. I was overwhelmed by the architecture when I come. It's totally different, of course, from what we have in Egypt. De vita trådarna längs kyrkväggarna markerar nollpunkten, den punkt varifrån alla mätningar utgår. Och i församlingshemmet där mätningar och skisser blir till ritningar bryts tystnaden bara av skrapande pennstift. Ibland av några ord på thailändska, kinesiska eller finska. Inne i kyrkan sitter en ensam kines, långt mer intresserad av kyrkans konstruktion än av de gudstjänster som hålls där inne. Men prästen är glad ändå, riktigt glad. Jo, det är klart. Jo, men det måste jag ju vara. Jag är ansvarig för Östmarks församling och så kommer det en sån här, ja, en gåva till oss. Och det måste vi förvalta och vara jätteglada över. Och det är klart att jag är. Sakta växer en detaljerad bild av Östmarks kyrka fram. Och om det löper en vit tråd längs kyrkans väggar så löper en röd tråd genom projektet. Nämligen bevarandet av den folkliga arkitektur som format den. De 16 deltagande arkitekterna ingår alla i FN-organet ICOMOS som fungerar som rådgivare åt UNESCOs världsarvskommitté. Och det råder inget tvivel om att de anser Östmarks kyrka vara bevaransvärd. I alla fall det att om det förstörs på något vis några eller något av, om det är bara en del utav kyrkan till exempel som förstörs så, eller blir fördärvad på något vis så kan man ju bygga upp det likadant. It represents the architecture of the area and the region and I think it's very important and yes it could be very much a World Heritage site because of its uniqueness.